Svenska utlandsproffs såväl som allsvenska stjärnor. Många är de som byggts upp av Nebes Kurban. Den före detta friidrottaren erbjuder en träning som är närmast unik inom svensk fotboll. Alltså orka springa fort i 90 minuter. Alltså enkelt förklarat. Det är det du vill ha liksom. Inte bara att han orkar i 90 minuter. Han är inte så trött efter 90 minuter. Men kvaliteten på löpningen har inte varit så bra. Och då blir oftast tränarna kanske besvikna om det händer något baklängesmål eller vad som händer. Oftast är trötthetsgrejer som gör det då. Den svenska landslagsfotbollens status sjunker internationellt och Kurban är övertygad om att ett nytänk krävs för att kunna börja klättra uppåt igen. Men vi ligger på 44 plats. Någonting måste vi göra och jag gör den här. Det här är fysik, det här är utveckla löpning, fotbollsfys. Han kör höga knälyft fram till, lutar det lite lätt framåt och så kör du bara upp och ner snabbt. Nebes han kombinerar lite med friidrott också så vi får de kanske mer rörlighetsövningar som vi kanske inte får så mycket i klubblagen, i alla fall inte i Sverige. Så lite mer bredd. Hur jobbig är han? Han kan vara ganska jobbig faktiskt. Det beror på vad vi vill göra, men när det är tuff träning då känns det efteråt att man har tränat. Upp med knäna bara tack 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 tack. Bra, stanna där. Jag gjorde ett suger som fan i benen. Det blir jobbigt efter ett tag, speciellt när man ska springa några runder extra nu, så det kommer bli tävling snart också, så det kommer vara jobbigt. Men det här är sån där en sandstrand och semester ni kommer just nu, va? Ja, precis, precis. Det är kul att köra på stranden, så det känns lite som att man är på semester. Bra, 4-0-0. Mycket bra, grabbar. Vi flyttar oss lite ut och det dammar ju sig in i bängen här. Nebes Kurban har sett hur storklubbar som Barcelona och Manchester City jobbar. Genom att träna kroppen på samma sätt som Cristiano Ronaldo gör vill coach Kurban ge svenska talanger möjligheten att bära de stora klubbarnas tröjor. Hur mycket bättre har du blivit personligen sen du började köra med honom? Otroligt mycket bättre. Jag har blivit både mer explosiv och starkare och snabbare. Jag orkar mera och allmänt bättre fysiskt. Han försöker väl maxa, så är det ju. Och få ut så mycket man kan av varje individ. Så sen om vi blir Cristiano Ronaldo eller inte får vi väl se, men det är bra träning.